Alltså, det här är så kul. Jag är så otroligt peppad på det här samarbetet. Och efter ett sista litet genomarbete så kommer din bok bli helt fantastisk, Tove-Li. Här ska du skriva på. Tack. Ja, det känns så jävla kul faktiskt. Fint. Grattis. Tack. Jag såg att du hade en imponerande räckvidd i sociala medier. Om det är okej så skulle jag jättegärna vilja ta en bild till underlaget. Absolut. Självklart, självklart. Instagram. Ja, kul. Okej. Jaha. Men Fredrik, kan inte du ta bilden istället? Jag? Ja. Jo, det kan jag väl. Ja, men det är bra. Underbart. Kan du ta en till? Vänd på kameran. Kör några stycken. Nej, men alltså nej. Så här. Ler ni eller vad gör ni? Vi kör en sån här power lady. Klas! Ett ögonblick. Nej, men du kan väl ta... Hej. Fan vad roligt att se dig. Gör detsamma. Du var inte med på KB sist. Nej, jag är helt inne i min debatt. Ja. Som jag vad gör han här? Ja, ett oerhört viktigt inlägg igen. Ger ni ut honom? Den är otrolig den här. Vi har verkligen kommit djupare i den här versionen. Alltså den är långt ifrån ett debutverk. Då säger du inte bara så för att du ligger med mig. Nej, det gör jag inte. Om man kollar på alla debutantlistor. Om en kollar. Jag vill inte vara en bitch, men det är sjukt provocerande att du fortfarande säger man när du menar folk i allmänhet. Ja, förlåt. Alltså, jag tror bara att jag är lite trött och så. Liksom. Alltså, jag brukar faktiskt säga en. Inte så länge jag har känt dig. Jag har i och för sig inte känt dig så länge. Men väldigt intensivt. Jag vet att det är svårt att ändra. Alltså patriarkala strukturer sitter svindjupt. Men Denise, du sitter på en maktposition. Mm. Det är ditt ansvar som feminist. Unga tjejer, folk ser upp till dig. Vill du inte inspirera? Jo, det är klart man vill inspirera. Det är klart en vill inspirera. Det är klart att jag vill göra det. Det är... Bra. Du, jag vet inte om det är... Kanske inte så bra om vi är här. Är du seriös? Jag tycker inte att det känns professionellt. Känns det mer professionellt att du ligger med mig i smyg? Män har alltid knullat sina kvinnliga medarbetare. Kolla manliga filmregissörer. De gifter sig eller knullar allihop med sina kvinnliga medarbetare. Mm. Och vi kallar dem professionella. Jo, du har faktiskt rätt i. Tänker du inte registrera mitt vittnesmål? Kommer så att jag känner mig ifrågasatt. Det är det här man ofta läser om i pressen, svårigheten att bli trodd. Du säger att han stänger in sig på rummet. Men ändå har du iakttagit hans görande. Kom till mamma. Jag ska du komma med mamma nu. Ska du komma med mamma nu? Ja. Jag tänkte att du kanske ville ta henne några extra månader den här gången. För att den här annan månadrutinen passar inte in i mitt liv för tillfället. Nej, det går inte tyvärr. För jag ska resa med Robin nästa månad och det har vi planerat sedan länge. Sen är det ju du som tycker att vi ska ha det så här. Så ni har fortfarande er lilla grej igång? Mm. Men vi har ju vår lilla grej eftersom det var ett år sedan, du och jag. Så du... Vad sa du? Jag sa att det var 2 år sedan du och jag gjorde slut. Du borde släppa det, gå vidare. Hur går det för dig? Har du fixat ett jobb eller? Nej, men jag har lite grejer på. Alltså du... Du borde verkligen sluta med det här. Du borde sluta. Jag ska... Nej, jag vill inte flyga, för tänk om planen kraschar. Jag vill inte söka det här jobbet, för tänk om jag inte får det. Men ja, som sagt, skitsamma. Ja, men jag ska, okej? Okay? Jag har inte sökt något jävla jobb. Jag vill börja plugga. Bra. Det har jag hört förut. Jag gillar det, okej? Okay? Jag gillar det mer än den här sektledare-grejen som du gör. Vadå? Nej, men... Förlåt, jag skämtar ju. Ja, men den här med bankkvinnan som du gör. Men bra, gör det. Plugga. Jag ska. Absolut. Mm. Jag ska. Mm. På riktigt.
Vi ses om en månad. Ja, kom till mamma. Okej, hur ska du betala tillbaka dem då? Jag som har betalat tillbaka lån. Varje månad, jag vet inte. Men du har ju inte ens ett jobb. Nej, jag vet. Pengar. Du har ingen inkomst. Nej, jag vet. Vadå jag vet? Jag vet. Ja, men vadå, hur ska du betala tillbaka dem? Va? Fan, du lovade ju mig. Du kollade mig i ögonen och sa att... Snälla. Du äger inte mig. Nej, men jag äger fan den här jävla lägenheten. Jag äger allt här inne. Så fan att du bara berättar för mig hur du ska betala. Du är jävla stolt över att du äger den här lägenheten. Man får höra det. Kom tillbaka! Prata med dig! Kom tillbaka, säger jag. Stå här. Nej, men jag vill fan att du bara berättar för mig hur du ska betala tillbaka. Du har ju fått, en skuld på 79 000 kronor från kronor. Jag kan inte vara tyst. Fan, du har fått en skuld på 79 000. Du bor ju med, vi bor ju här tillsammans. Det är klart som fan att jag bryr mig.